Hej och välkomna igen då allihopa ska ni vara. Och den här filmen kommer att handla om i huvudsak då certifierade mynt graderade av NGC och PCGS. NGC som då står för Numismatic Guarantee Group och PCGS som står för Professional Coin Grading Service. Då båda de här företagen grundades 1986-1987. Och jag kommer då att gå igenom, som jag gjort tidigare också, men det här förtjänas att repeteras och nyanseras och ta upp olika aspekter av det. Jag ska också försöka svara på en del tittarfrågor. Och då är det så här att i myntårsboken 2025 så har jag då skrivit, ja jag bara printar här så ni ska se, jag har skrivit ganska mycket. Det är 5-6 sidor, minst, kanske mer, upp på 10 sidor om det här med graderade mynt. Därför att det är ett angeläget område som allt fler kommer i kontakt med och behöver förhålla sig till. Och innan jag då fördjupar mig i de graderade mynten och besvarar tittarfrågor så kommer jag återigen då att uppmana alla er som tittar på den här videon nu att beställa myntårsboken 2025 som jag lämnar manus tryckeriet här nu om drygt en vecka den 4 november och boken kommer komma tillbaka från tryckeriet första veckan i december. För er då som vill ha boken innan jul eller förhoppningsvis i god tid innan jul då beställer redan nu och betala. Och som jag sagt tidigare då inledningen på den här boken den här upplagan av myntårsboken kommer bli så mycket mer än en ren värderingsbok. Det kommer bli en lärobok. Där jag, nu är det uppe i ungefär 70 sidor då i inledande text. Där jag går igenom alla aspekter av myntets livsprocess. Då, det vill säga från myntämne, prägling, stampar, skador. Illustrerar, exemplifierar, resonerar, problematiserar. Allt det här, vad är det du ser? Men i tillägg till det då så kommer också den här nya delen utav det som påverkar hela marknaden i Sverige och internationellt och graderingen av mynt. Det vill säga de här tredjepartsföretagen i USA då som erbjuder en opartisk eller får man säga gradering och äkthetsbedömning utav mynt. Och mynten förpackas då i en sån här hårdplastkassett där man då ser graden på myntet MS65 och så har man också ett registreringsnummer här. Och den här kan man då söka fram på deras hemsida då och verifiera då äktheten och att det här certifikatet överensstämmer då med myntet. Och det är så här att det finns en hel del frågor som är färskvara, det vill säga vad kostar att certifiera mynt? Var lämnar man in mynten? Hur bär man sig åt då? Och jag kan egentligen, för att göra liksom det här lite enkelt då, den här informationen som förändras över tid bör man då för att få aktuella priser söka den via företagens hemsida. Jag kan lägga in länkarna till NGC och PCGS här. Och, men jag kan också nämna det att när jag var i London då i somras, i juni, så pratade jag med NGC och då kostade de här vanliga mynten $40 om jag minns rätt att gradera då. Och sen fick man betala till $8 eller $9 för att få dem fotograferade då. Det här, den här bilden, det här fotot lagras i deras databas. Och det är också en bild som du kan återanvända när som helst när du vill sälja myntet någon gång i framtiden på någon auktion då. Är det dyrare objekt, det vill säga som kostar kanske ännu mycket mer, 50 000, 100 000, flera hundratusen kronor, då betalar man dessutom en procentsats på värdet. 1% eller 1,5% eller något sånt där. Så att det är inte helt billigt att certifiera dyra objekt. Det kan kosta 5-10 000 kronor. Lite beroende på hur dyra de är då. När du då lämnar in de här till certifiering då. Då ska du också ange vilken kvalitet du bedömer att det är. Om du har ett mynt som är snyggt som i det här fallet när 1 krona från 1907. Då ska du skriva här. Jag tror att det här är en MS65 eller en MS66.
och den är värd 3000 kronor eller 5000 kronor eller någonting sånt där. Va? Värdena avgör ju då vad du får betala för graderingen, och din uppfattning om kvaliteten underlättar ju också. Det är någon slags grovsortering för de här graderingsföretagen när de ser myntet, vilken förväntan kunden har. Ja, den är helt på skogen eller ja, men den ligger i linje, så att de spar ju också massor med arbete. Det är liksom, de kan säga, den här kunden säger att det här M65-myntet är ju cirkulerat, så det är bara att returnera det här, va? Eller det är något helt annorlunda då, va? Och vad gör man då, de här inlämningarna då? Då kan man säga så här att, ja, återigen, det kan man då läsa och få den senaste uppdaterade informationen på de här företagens hemsidor då. Sverige då, som ett litet land, har, åtminstone tidigare så fanns det ett ombud nere i Malmö. Huruvida det fortfarande är så, det vet jag inte. Det får man kontrollera. Man kan också kontakta auktionsföretagen, till exempel Filea och Schulmans. De är ju då, de som jobbar de här företagen är ju internationella aktörer i allra högsta grad. De far runt alla mässor internationellt och de hanterar mycket certifierade mynt. Och jag vet att åtminstone Schulman också erbjuder den här tjänsten, om man lämnar in mynten på auktion, att få dem certifierade, så att det är en del av deras service. Vilka kostnader som är förknippat med det kan jag inte svara på, men de hjälper till med det här i alla fall. Och jag skulle tro att Filea gör likadant då. Huruvida Misab gör det, det är jag mer osäker på. Jag tror inte det, men säkert Filea och Schulmans har bekräftat i alla fall då. Sen kan man också göra så här, som potentiell inlämnare av mynt till gradering så har man säkert 1 miljon frågor ungefär till de här graderingsföretagen. Jag får massor med de här frågorna också från er där ute som lyssnar på mig. Om man då, det finns ombud till exempel på kontinenten, i Paris finns det, och de har ofta, de annonserar ofta att de har såna här graderingsdagar då, där de kommer till Europa, och då kan man åka dit och få mynten graderade samma dag då. Annars kan man besöka de stora internationella mässorna, till exempel World Money Fair nu som är i månadsskiftet januari-februari här, det är bara några månader bort. Fördelen med att åka på sådana mässor är att alla är representerade. Alla graderingsföretag, eller de två som räknas då, NGC och PCGS då. Så man kan ställa alla frågor till dem, och de har massor med personal på plats. De har mängder med personal på plats. Va? Det är många bord och folk sitter och lämnar in för gradering. Det är ett bra sätt. Berlin är ju ganska billigt att flyga till dessutom. Det går att åka fram och tillbaka. Dessutom så kan man ju också passa på att besöka den här internationella mässan, World Money Fair, som är världens största mässa i alla kategorier, ska man säga. Va? Väl värd ett besök i sig själv då. Så det var väl det om kostnader och sådär. Sen jag ska gå i det jag har skrivit i myntårsboken här nu, som jag då varmt rekommenderar att ni ska köpa då. Det är en billig slant för att få all min livserfarenhet och kunskap serverat på ett fat. Där går jag igenom alla aspekter då, och de här företagen då som har varit verksamma sedan 86-87, de har under alla år naturligtvis utarbetat ett omfattande referensmaterial, bildarkiv och så vidare. Va? Och de har också utbildningar för sin personal, de har tränat sig, de är duktiga på det här. Då, va? Och de används av den amerikanska Sheldon-skalan, den 70-gradiga skalan då, som går från 0 som är ett närmast blankslitet mynt till 70 som är ett perfekt ocirkulerat mynt. Åtminstone ett mynt som är lupprent med 5 gångers förstoring. Nu är ju det här också kanske sanning med modifikation då, kan jag då tillägga, därför att våra synförutsättningar är ju olika. En del har väldigt bra syn, en del har ganska dålig syn, och det gör också att även med lupp så ser vi olika bra då. Så att, men ungefär så här ser teorin ut då. Och den här skalan då, som det ska liksom på något sätt kalibreras mot, den svenska Appelgrenskalan som har ett helt annat system, som går från 3 som motsvarar 0 upp till 0 då som motsvarar MS70. Och sen ska man då försöka pricka in de här. Vi graderar inte, vi tittar inte på mynten på riktigt samma sätt, och det gör att det är svårt att göra en exakt översättning, men ungefär. Och jag lägger också till det här på de ringpräglade mynten i myntårsboken. Det är många nya förändringar i myntårsboken som svarar mot marknadens förändringar och de trenderna som finns då, som är till för att underlätta
nya kunder och nya köpare att försöka pejla in var i skalen av de här MS-graderingarna ligger då. Nu är ju det här någonting som inte hugget i sten och jag kommer till alldeles strax då. Jag sätter MS65 ungefär som kvalitet 010, MS67 ungefär som kvalitet 0 minus då. Vad kan man då säga om de här graderade mynten? Vad är det som har hänt? Ja, vi ser absolut de tydliga effekterna både på den svenska marknaden och i världsmarknaden. De graderade mynten betalas med allt högre priser. Skälet är ganska enkelt då, därför att köparna har ett förtroende på ett annat sätt till de graderade mynten eftersom det är tredjepartsföretag. De är i någon bemärkelse mer objektivt graderade då, även om det finns en hel del kritik mot graderingsstandarden som dessutom har varierat över tid då. Precis som den svenska standarden, Appelgrenskalan. Om man då tittar på de här certifikaten, om man tar till exempel två sådana här certifikat, båda graderade MS65, så kan man ju då när man tittar på mynten så kan man se att det är absolut i vissa fall ganska stora skillnader. Det ena MS65-myntet är inte MS65, det är kanske bara MS63, MS62 då, enligt den gällande standarden. Eller det omvända då, att du hittar en modern klassning, en modern slabb då, de nyaste slabbarna där myntet är graderat MS63 och den är faktiskt bättre än en som är slabbad MS65. Och då kan man säga, jaha, om det nu är såna här skillnader med de graderade mynten, vad är då vitsen? Det är en högst relevant fråga då, va? Men då ska jag säga, svaret på den frågan är ganska enkelt. Om man tittar på den traditionella klassningen så som den ser ut idag, Appelgrens kvalitetsskala. Hur ser det ut på marknaden egentligen? Det finns ganska stora skillnader mellan hur olika professionella aktörer graderar mynt och hur samlare graderar mynt. Så att, och det innebär ju då att och den här graderingen vi tillämpar, den är ju absolut mer subjektiv då, va? Och det kan ju säga, det märker jag ju också i det här graderingsarbetet, kalibreringsarbetet om Appelgrens kvalitetsskala, att vi har förvisso en ganska god samsyn, men också förekommer det hyggligt stora skillnader. Det kan vara skillnad en halv grad, i extremfallen kanske en hel grad då. Och det är ju lite så att man slår sig för huvudet att vi som professionella aktörer inte heller överens. Och då kan man säga att den här ansatsen, även om den brottas med sina problem i sin egen kalibrering, så är den oändligt mycket bättre än det som marknaden i övrigt erbjuder då, va? Så att, och det här är någonting som allt fler känner är en trygghet då. När du ska bjuda på ett mynt på auktion, du vet att det är graderat av ett tredjepartsföretag. Det är det du förhåller dig till. Vill du dessutom vara lite mer så att säga, transparent i någon bemärkelse eller se den här transparensen mer, då bör du själv besikta myntet. Titta på myntet, hur ser det verkligen ut då, va? Så att det finns många fördelar då, och en annan fördel som jag också, eller flera andra fördelar som jag också tidigare nämnt, är alltså att mynten ligger skyddade och förpackade. Kanske den viktigaste fördelen med de här graderade mynten, och det är också det som jag upplever att allt fler aktörer uppfattar som en stor trygghet, är att du köper mynten på en auktion som MS65 i den här graderade hållaren. Efter några år när du vill sälja igen på samma auktion eller på en annan auktion, då graderas det på samma sätt. Så du vet att du köper och säljer till samma premisser. Och det här kan man säga, det är ju rakt motsats till hur du förhåller sig på auktionerna idag. Du kan mycket väl köpa ett mynt på en auktion som är graderat enligt Appelgrens skala. Några år senare lämna in det på samma auktion eller på en annan auktion och myntet graderas och beskrivs annorlunda. Det gör ju också att det är trots allt en ganska stor osäkerhet. Vad är det du egentligen du köper? Vad är det du betalar för? Och om du inte påtalar det för auktionisten att det verkligen är det här, det är så här jag köpte, det är så här det ska beskrivas. Du slipper hela den diskussionen med certifierade mynt då. Nackdelen skulle då vara att de möjligtvis är lite mindre sexiga att hantera, vad nu det innebär. De tar lite mer plats, så va. Men du behöver inte vara rädd. Du kan liksom skicka runt de här till dina vänner och bekanta. Du behöver inte vara rädd att dina spegelmynt får fingeravtryck eller host- och nysfläckar, utan det är ett ganska bra sätt att hantera dem på.
Och sen är det ju också så här att alla nya samlare och spekulanter och investerare som kommer in, det är det här de förhåller sig till, för de finns ingen annan verklighet. Va? Så att det här är framtiden. Och jag kan säga att jag har ju själv ändrat min uppfattning, får man säga, ganska radikalt när det gäller de här certifierade mynten. Jag ser den stora nyttan, även om det finns en del problem, så är, överväger fördelarna absolut mot de eventuella nackdelar som finns då. Och vi ser ju också den här trenden väldigt tydligt, jag nämnde tidigare, att en stor del, en allt större del av auktionshandeln sker med certifierade mynt. Det är till och med så här att det krävs att mynten ska vara certifierade. Och de stora auktionsföretagen ombesörjer också det som en service när du kommer med inlämningar, att de certifierar mynten eller de ser till att de blir certifierade. Och skälen är många till det här, dels så för att nå en större internationell publik som också kräver att mynten ska vara certifierade. De bjuder inte, de köper inte mynt som inte är certifierade, för att de vet inte vad det är för någonting. Va? Så att vill du nå ut på den internationella marknaden, vill du nå de internationella priserna för dina mynt, och jag pratar egentligen om ringpräglade mynt från 1830 och framåt då, som är maskinellt präglade på samma sätt, så krävs en certifiering då för att nå de här himmelska höjderna då. Sen finns det ju då en del saker som man med viss ironisk blick eller kanske med lite löjets skimmer stirrar på företeelser då på marknaden. Då är det ju så här att man tycker ju då att de här certifierade mynten, det är ju de här tredjepartsföretagen, det de erbjuder, det är liksom det som marknaden ska förhålla sig till. Men som en konsekvens då av den oregelbundna eller kanske för optimistiska graderingen som rådde på de här graderingsföretagen tidigare, de har skärpts precis som den svenska graderingsskalan eller graderingstänket har skärpts under senare år, så växte det fram nya organisationer, en som heter WINGS, och det är förkortningen då för World Identification and Numismatic Grading Service, och ett annat företag som heter CAC, Certified Acceptance Corporation. Två företag som växte fram i kölvattnet på missnöjet då med de här certifierade företagens prestationer då. Man var inte nöjd, så man certifierade certifikaten. Man kan raljera lite och säga att det finns fjärdeparts certifieringsorganisationer då, WINGS och CACs, som granskar graderingsföretagets certifikat och godkänner dem. De säger att ja, den här graden som står här, MS65, den stämmer. Och då sätter de på en liten etikett. Den kan vara grön eller vad det nu kan vara för färg på den. Och är det så att de anser att ja, de har gjort ett riktigt bra jobb. De har kanske gjort ett för bra jobb. Den här graderingen, MS65, den skulle nog till och med kunna bli lite bättre. Kanske MS65 plus eller MS66. Då verifierar de genom att sätta en guldetikett på det. Va? Så att det här blir ju lite i någon bemärkelse tramsigt då, va? Men det här är så marknaden och verkligheten ser ut. Och så vill man ha riktigt bra slabbar, så ska de dessutom vara verifierade av WINGS eller CAC, och med deras gula eller guld etiketter, då sitter en liten etikett där som det står CAC på eller WINGS på då. Sen finns det då ytterligare en aspekt på det här som man kan raljera lite grann på och som alla känner till som håller på med de här certifierade mynten. Och det här är ju det som har drivit marknaden. En hel del aktörer då spekulationsköper mynt i höga kvaliteter, alltså MS-mynt och ocirkulerade mynt, tekniskt ocirkulerade mynt som de hoppas kunna få höga MS-grader på, därför att det är jakten mot de högsta MS-graderna. Det är där stålarna finns, va? De riktiga pengarna. Och det kan skilja väldigt mycket i värden på mynten då, om de är slabbade med höga kvaliteter. Det kan skilja 10 gånger, 20 gånger, 50 gånger i extremfallen, och det kan vara riktigt stora skillnader om det står MS64 eller MS67. Och det är så här att när du köper ett vackert mynt som du tror har en viss grad och du skickar in det, den kommer tillbaks, ja, den här kommer tillbaks som MS65, men MS65, det är inget märkvärdigt, det är 010, det är liksom inte något,
det kommer inte att ge mig några större priser på auktion, utan jag vill ha den här klassad som MS66 åtminstone. MS67, det kanske jag hoppas för mycket, men MS66 i alla fall. MS66 är mycket bättre än MS65 då. Och då gör man så helt enkelt att man knäcker kassetten, man tar en bultsax eller en tång och klipper sönder den, tar myntet och skickar in den igen då. Och då kan man antingen skicka in myntet igen till NGC eller till PCGS då. Och de tittar på myntet igen. De har naturligtvis ingen aning om att det är samma mynt de tittar på igen. Det är säkert någon helt annan person som tittar på myntet igen. Och de graderar om det och skickar tillbaka det. Och naturligtvis varje gång får du betala $40-50 för den här servicen då. Så att graderingsföretagen tjänar naturligtvis på det här. Det är deras business, va? Det är big business, va? Ju mer de certifierar, det är som börshandlar. Ju mer de handlar, spelar ingen roll upp eller ner. Varje gång de gör en transaktion, det är de som handlar. Allting annat i luft. Och som de sa på Wolfson Wall Street, det är puff, det är bara beklarna som tjänar pengar. Det är bara NGC och PCG som tjänar pengar. Och hela tiden, varje mynt de certifierar är stålar rätt in i kassan. Medan du och andra som spekulationsköper får betala varje gång du vill nå de här allt högre höjderna då. Så att det här är ju då också, kan man säga, en konsekvens, en effekt, en avigsida av certifieringsföretagens verksamhet då. Jag ska inte säga att den är dålig, därför att det är ju också ett sätt att trimma in mynten till sin rätta kvalitet egentligen då, va. Här är jag nöjd, och jag har faktiskt fått den här graden, här är jag nöjd. Och då innebär det också att jag kan få mer betalt då. Sen är det ju också så här att när mynten har skador av olika slag, till exempel kantskador, reper, monteringar eller annat, då får de inte en kvalitet utan reservationer, då står det detail, så det betyder att det finns något knas med myntet då. Men precis som med graderingen så missar de ibland. Det kan vara kantskador, det kan vara reper, ja, det kan vara andra typer av problem också. Jag har själv köpt mynt och medaljer då som ibland ligger de så att man inte kan se kanten, och jag har ju gjort så där. Jag var inte så förtjust i de här i början, så att jag bröt sönder kassetten, och då ser jag, hoppsan, där var en kantskada som man inte såg när den låg i kassetten då, va. Och sen finns det naturligtvis, som i alla sammanhang, massor med kriminella bedragande element där ute som dels producerar falska certifikat och i viss mån också kanske återanvänder begagnade certifikat som har höga MS-grader och stoppar in mynt då som har lägre grader. För det är hela poängen, att vad man gör, man luras. Man stoppar in ett äkta mynt, men med en lägre kvalitet som har ett lägre värde, i en kapsel som antingen är äkta men som har tillhört ett annat mynt, eller ett helt falskt certifikat då. Och då, om man går ut på amerikanska forum och läser, så säger de så här, ja, men titta på myntet. Det är så du enklast ser om det stämmer eller inte. Men liksom, hela poängen faller ju därför att certifikaten är till för att du inte ska behöva titta på mynten. Men de nya certifikaten, de allra senaste certifikaten, har en sån här QR-kod som du kan bara rikta din mobiltelefon till och fotografera. Och då kommer du direkt in på deras hemsida där du ser myntet, du kan verifiera att det är samma mynt, du är, med förhoppningsvis är det bild och certifikatnumret. Och då kan man säga så här, för alla oroliga själar, så ska man då köpa mynt som har de senaste certifikaten och som också har ett bildcertifikat, va? Så att skippa alla de gamla slabbarna, köp bara de nya slabbarna. De kom i marknaden för ungefär 2 år sedan. Då kan du vara helt trygg, för du kan alltid verifiera innan du köper ett dyrt mynt. Stämmer det här, va? Du kan verifiera själv. Du behöver inte lita på någon som påstår någonting, va? Det får väl i stort sett avsluta den här genomgången. Det här är bara egentligen ett kort babbel, en uppföljning på alla andra tidigare videos om certifikat och certifierade mynt och olika aspekter. Det finns oerhört mycket mer att säga om det här i kommande myntårsboken 2025 som kommer ut i början på december. Så finns det ett helt avsnitt i boken som bara behandlar certifierade mynt. Men också där jag illustrerar de här olika certifierade mynten då. Speciellt är det då mynt som har de här extrema kvaliteterna, prägningskvaliteterna, proof
och proof like. Och då kan man säga så här att det är risk att den här videon blir lång, men det får det bli. Ni får ju titta så långt ni vill då. Det här är viktiga saker. På marknaden så finns det mynt som alldeles uppenbarligen är det man kallar för first strikes. Det vill säga handplockade mynt från myntverket som man har gjort då förr i tiden. Företrädesvis vanligast under Oscar II, men en del under Karl XV då, och vid några undantag, undantagsvis från Oscar I då. Mynt som då alldeles uppenbarligen har specialpreglats. De har preglats med proof, så att säga, alla karaktäristika som ett proofmynt har. Du säger ett proofmynt är ett mynt där som präglas med speciellt framställda polerade stampar. Myntämnena kan vara polerade och man präglar då med flera slag med högre tryck så att ytorna blir spegelblanka då och också ofta är relieferna frostade då. Det kan också bara röra sig om first strikes, det vill säga de först präglade mynten med nygraverade stampar då som är handplockade på myntverket och levererade till samlare. Vi har en del dokumentation om den här typen av företeelser. Jag går också skriver ganska utförligt om det här i boken. Men graderingsföretagen, jag har själv fått frågorna från NGC hur det förhåller sig egentligen då. Vad jag har svarat ungefär som jag berättar här då. Att det finns inga officiella provpräglingar. Men det finns mynt som alldeles uppenbarligt uppvisar alla karaktäristika för en provprägling. De här illustrationerna och exemplen i myntårsboken då och uppnådda priser visar jag då för de mynten som är certifierade proof, PF eller PR då, lite beroende på vilket graderingsföretag vi pratar om. Eller proof-like, det vill säga mynt som inte riktigt når hela vägen fram till det här proofen då. Det vill säga att bottenytan ska vara spegelblank som en badrumsspegel. Och även i myntårsboken lägger jag in då, som jag sa tidigare, de här högsta graderna. Men bara i MS, då, mint state, då, vanlig brukspregling då kan man säga. Men som inte har den här djupa bottenlysten. Då, därför att prisskillnaden mellan ett spegelpreglat mynt och ett brukspreglat mynt. Det kan vara som jag sa 10, 20, 30, 40, 50 gånger. Då. Och även de här allra billigaste massvarumynten som egentligen aldrig har kostat någonting. Ettöringar, tvååringar, femöringar från 40, 50-talet i certifierad kvalitet som är MS-66-67 som tidigare inte kostade någonting, kostar idag 3, 4, 5 tusen kronor styck då. Alltså massvarumynt men certifierade i de här allra yppersta kvaliteterna då. Så det är en helt ny marknad som öppnas upp och jag tar upp det här i boken och beskriver allt det här då. Så att för dig som vill veta mer och hålla dig uppdaterad med marknadsutvecklingen. Jag kommer naturligtvis att prata om det här på kanalen massor med gånger. Men att få det här liksom detaljerat beskrivet då. Köp myntårsboken, beställ den redan nu. Okej, tack ska ni ha. Och på återhörande. Jag hoppas att du tycker den här videon varit något intressant. Och om du tycker det kan du hjälpa andra med ett historiskt och eller numismatiskt intresse att också titta på den här videon. Och enklast och effektivast gör du det genom att gilla, dela, kommentera och prenumerera. Observera dock att det är helt gratis att prenumerera och att du heller inte förbinder dig för något. Och du kommer heller inte att få några oönskade mejl eller erbjudanden från mig. Och du kan när som helst avsluta din prenumeration. Så genom att prenumerera, gilla eller dela så hjälper du sålunda YouTubes och Googles algoritmer att ranka upp den här videon. Och gör det därmed lättare för andra med liknande intresse att se den här videon. Se också till att trycka på aviseringsklockan för att få ett meddelande när jag publicerar en ny video på YouTube. Och avslutningsvis, stort tack för att du tittade.